Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. God morgon allihop. Jag tänkte vi skulle börja med en gruppuppgift idag. Vi börjar med att lösa den här i grupperna precis på bordet. När ni är klara med det så går ni vidare till att göra en matteboken. 2x plus 4. Vet du vad jag har? Ja. Kan du förklara för mig? Jag vet inte. Nej, orkar inte. Det är för mycket. Hur går det klara? Jag vet inte om man gör. Kan börja med att subtrahera 4 från båda sidorna. Borde kunna lösa det sen. Och då är det samma, då har nästan ett boken. Nej, men jag kan ju redan om jag får så. Du är inte öppen till boken. Men jag orkar inte. Så här, var inte försökt. Det är jätteviktigt i framtiden, du måste göra det. Ja, jag vet. Men jag kan det ju redan. Så det var klockan 11:30 och nu slutar vi. Alla kan gå förutom du, Sanna. Jag pratar med dig. Du måste lägga ner mobilen på lektionerna. Du måste börja jobba. Jag börjar inte jobba snart så måste jag ringa dina föräldrar. Du kommer inte klara kursen för att du inte börjar jobba. Ja, jag ska göra det. Men det är bara 300 meter, ska du inte följa med? Nej, det är för långt. Pallar inte. Du kan väl köpa någonting istället. Jag orkar inte gå dit. Ja, men det är så alltid. Kan du inte följa med bara denna gången? Ja, imorgon kan jag följa med om du sticker ut. Ja, jag följer själv. Headshot. Hej! Nej, Varför plockar du inte undan? pallar inte. Jag spelar inte eller vet. Så du gick jag också. Nej, men nu spelar jag. Okej då. Det är sjukt äckligt alltså. Ska ni inte plocka undan? Jag gör det sen så Jag jag... har 1, 2, 3, 7 burkar har det här. Vadå? Du måste ju alltid plocka undan efter dig. Nej, men låt dem bara då. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear